År 2010 visade La Rouge-rörelsens hemsida och EAP-TV hur bankrutt det globala finans- och ekonomiska systemet är. Infrastrukturen i västvärlden förfaller, som vi har sett nu i den här vintern med Sveriges järnvägssystem och hela Europas. Men bristen på infrastruktur i andra delar av världen har lämnat massor av människor, miljarder av människor, åt naturens godtycke. Alla försök att rädda det här bankrutta finans- och ekonomiska systemet genom att pumpa in pengar och likviditet för att täcka finansbolagens och bankernas spekulationsförluster har skapat nu en hyperinflationistisk situation där vi har en explosion i priserna av mat, varor, bränsle och annat. Och det vi ser är social kaos i stora delar av världen, som vi ser i Nordafrika, i Egypten, i Mellanöstern och andra delar av Europa, Östeuropa och Sydeuropa. Man måste verkligen hata mänskligheten för att kalla det här globaliserade systemet ett framsteg. En viktig del av det här systemet har varit den här miljöfanatismen också. Där våra miljövänner vill lämna tillståndet som finns nu på jorden åt sig själv oförändrat i all evighet. Varken de eller finansoligarkin som driver det finanssystemet förstår vad en mänsklig fysisk ekonomi är. Och varför är det så viktigt att investera till exempel i infrastruktur? Men vad är infrastruktur? Räcker det att bara slå upp en anläggning någonstans mitt i ingenstans som vindsnurror eller solpaneler i mitten av öknen för att försörja Europa med el och kalla det infrastruktur? I många år har IMF och Världens bank satt nationer i Afrika till exempel i skuldfällor genom att bygga massiva flygplatser eller fotbollsstadion eller hamnar och små järnvägssystem bara för att plundra råvaror, diamanter och guld och andra råvaror från Afrika till närmaste hamn och direkt till Europa och USA. Varför kan vi inte utveckla hela världen så att vi kan försörja 7-8 miljarder människor på ett drägligt levnadsstandard? Har vi människor någonsin i vår historia inte behövt eller använt vetenskapliga upptäckter, teknologisk utveckling och infrastruktur? Vad det här handlar om är faktiskt, vad är skillnaden, den kvalitativa skillnaden, mellan oss människor och allt annat levande processer? Och dessutom, vad är skillnaden mellan levande processer på den här jorden och icke-levande processer? Och hur vi, kognitiva människor, i samarbete med levande processer och de icke-levande processerna på jorden kan vi hjälpa både oss själva och naturen att utvecklas till högre nivåer av den här evolutionsprocessen. Man kan titta tillbaka på 30 år av La Rouge-rörelsens arbete där vi har förespråkat idén att bygga en transkontinental global nätverk av infrastrukturprojekt, transportprojekt. Och har kämpat för det här både politiskt och på annat sätt. Idén har varit enkelt. Fred genom ekonomisk utveckling. Som vi visade i filmen NAWAPA, nordamerikanska el- och vattenalliansen mellan USA, Kanada och Mexiko, att vi nu kan ta nya kliv i utvecklingen av både ekonomin globalt men också vårt roll på jorden. Med hjälp av NAWAPA och de andra projekt som följer med NAWAPA, inte bara i USA och Nordamerika men över hela jordklotet som vi har visat, vi kan faktiskt uppnå en ny nivå i världsekonomiska utveckling. Men dessutom vi kan uppnå en ny nivå i evolutionsprocessen på hela jorden. Vad NAWAPA-projektet och de andra projekt betyder att vi kommer att möta nya svårigheter i hanteringen och att genomföra de här projekten. Som president John Kennedy sa om månlandningen och hela Apollo-projektet, att vi gör det inte bara för att det är lätt, men för att det är svårt faktiskt. Och vår förmåga att bemöta svårigheterna och lösa dem kommer att sätta oss på en helt ny bana, vetenskapligt, ekonomiskt och i vårt medvetande om vår roll i biosfären här på jorden och andra delar av solsystemet. Med NAWAPA och de andra projekten, vad vi kan uppnå är inte bara att vi sätter ett stopp för det här omänskliga globaliseringssystemet och imperiesystemet vi har haft på jorden. Utan vi kan sätta hela mänskligheten att ta ett nytt steg mot att sprida liv i hela solsystemet och uppnå nya nivåer av vår kulturella och ekonomiska evolution.
Och det är vad den här filmen handlar om.